Klart. Ett. Två. Kör. Och vi är iväg. Det börjar illa för två Nouvelle Sophie som galopperar. Ett Love Me Like You Do är första groparna. Bra start från tillägg från 5 Bambi AF. Utifrån springspåret ser vi 8 Made for Heaven som finns som tredje häst. 2-1 Love Me Like You Do och Bambi AF finns där fram. Diskvalificerad nummer 2 Nouvelle Sophie Giuseppe Lubrano. I tredje spåret en bit bak ser vi nummer 7 Lovely OO. Viss körning där framme om täten. Ett Love Me Like You Do. 5 Bambi AF på utsidan. 5 Bambi AF får då ta över ledningen efter en 500 meters passering för hennes del. Kring 1.12,2. Fortsatt till tredje ser vi nummer 7 Lovely OO. Som andra häst i andra spår just nu nummer 6 Best in Show Us. 1300 meter kvar till mål för ledande nummer 5 är Bambi AF. Som första häst i andra spår nu nummer 7 Lovely OO. Andra utvändigt för 3 Time to Vacation. Fjärde invändigt för 4 Grace Gamble. I denna trygg 11 Miss Fina. 9 Stens Remind avslutar på innerspår. 1000 meter för 5 Bambi AF passeras på kilometertiden. En 14,8. 900 meter kvar till mål för Bambi AF. Vi har som fjärde SNA spår nummer 12. Monsirocco. Fältet avslutas av 10 Girl Luggage Racing. Thomas Urberg spets. Jörgen Hussein tränar 5 Bambi AF. Har du ryggen nummer 1, Love Me Like You Do, då kommer det 6 Best in Show Us via tredje spår. Får med sig 10 Girl Luggage Racing framför den nummer 12, Monsirocco. 1500 meter kring en 15,9 med 5 Bambi AF i täten. Love Me Like You Do i ryggen. 6 Best in Show Us tar sig framåt via tredje spår. Vi har 400 meter kvar till målledare gör 5 Bambi AF. 6 Best in Show Us på utsidan. Försöker hänga med bakom, gör 7 Lovely OO. Men det är två hästar som har ryckt åt sig några längders ledning när vi har dem in på upploppet. Bambi AF provar inåt via stretchen må hända. Gör 6 Best in Show Us. Men det är 5 Bambi AF. 6 Best in Show Us med 100 meter kvar till mål. Då är det Thomas Urberg som kan göra segergest om han så önskar. För han vinner med 5 Bambi AF. Diskvalificerad nummer 4 Grace Gamble. Thank you.
Resultat lopp 5. Här vann nummer 5 Bambi AF och Thomas Uber. 2 är mål nummer 6 Best in Show Us, Johan Untersteiner. 3 är mål nummer 8 Made for Heaven, Stefan Persson. 5, 6, 8. 5 Bambi AF är uppfödd av Stallan och Forsell AB i Skara. Det är Jörgen Åsén och Monica Olsson som äger och den här duon tränar och ligger bakom jobbet med Bambi AF som tar karriärens fjärde seger i den 15:e starten.